Kära vänner, det finns ingen genväg till den perfekta optiken. För att travestera någon form av humorprogram som var populärt en gång i tiden. Ja, det händer grejer. Det kan man inte undgå att upptäcka. Det är fantastiska tider. Det är fredag. Det är den 23/7/2021. Och minsann, nu börjar OS. Men inte bara det, idag. Då är det dags för fredagsmyset. Ja, vad finns det att säga? Förutom tack för att ni finns och gör det ni gör. Det är fantastiskt att se. Ni märker själva, det går ju rätt så bra, kan vi ju säga. Och vi kan ju vara återhållsamma. Vi behöver ju inte sväva ut, som sagt. Violblyga, som alltid. Ja, vi kan se att andra alternativmedier, de börjar så sakteliga rätta in sig i ledet eller follan, eller vad vi ska kalla det för, när det gäller vad som är en mer rimlig problemformulering över det större perspektivet, så att säga, det som kommer att bättre beskriva verkligheten. Tack för att ni hakar på den här kanalen. Det ska ni ha stort tack för, att ni ser till att fler tittar på kanalen. Ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som alltid, ett stort tack för det här att ni hakar på telegramtjänsten. Den kommer att visa sig få en lite annorlunda betydelse än vad vi kanske har signalerat om. Men den är viktig i alla fall just nu. Och här i Sverige har vi då den, så att säga, mylla vi har i opinionsbildningsklimatet. Och den är ju säregen kan man säga då. Och ja, vi har ju den språkvård vi har och har haft. Vi är en konsekvens av det arbetet som den svenska djupa staten har bedrivit mot befolkningen. Vi har den livsmedelsindustri vi har, naturligtvis. Vi har en rad olika aspekter på utbildningsväsendet och på de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och det är ju, ja, vad ska man säga? Det är speciellt. Men som sagt, vi har det goda också med oss. Vi har mer kvalitet och högre kvalitet på det goda än vad man har på i princip alla andra platser på planeten. Och det beror på att vi har så fin inblick eller överblick, vilket man nu vill, i de sammanhangen. Men följaktligen så blir ju också det här med optiken ibland lite speciellt, och man kan ju skoja om det där med det finns ingen väg till den perfekta ljudbilden, var det då i det programmet egentligen, men men den perfekta optiken, och det är ju väl så sant då. Men man måste ju faktiskt försöka få alla med sig. Så när då de här intagna på en kriminalvårdsanstalt, ja, tar gisslan och beställer, eller kräver kebabpizzor för att släppa gisslan då. Ja, man kan väl säga så här att det är väl kanske inget smickrande betyg åt insiktströgheten, som förvisso synes vara ganska hög när man tar till sådana opinionsbildningsmetoder för att väcka folk och få dem att fundera, är det här rimligt egentligen? Alltså försöka lyfta blicken lite över den horisont som bara innehåller OS, Allsång på Skansen, Lotta på Liseberg och det här vanliga melloskiten och så vidare. Det är ju tyvärr så illa att det måste till den typen av, så att säga, känslostörande eller känsloskapande, vilket man vill alltså, händelser då för att få människor att reagera. Det är ju inte sådär, ja.
Och vi har ju skämtsamt sagt några gånger att ja, men stäng av de där jävla fördummande sportevenemangen och stäng bolaget, så får vi väl se då. Och höj för all del dieselpriset till 50 spänn litern. Och minns mina ord. Vad är vi nu någonstans? Vad är vi någonstans? Ja, vi ser ju faktiskt det här, liksom överdrifternas överdrift gestalta sig vid horisonten. Och ja, man ska ju tro gott om människor i deras förmåga. Det är en bra inställning helt enkelt. Och man får ja, förvänta sig det sämsta och tro det bästa ändå liksom. Och ja, det kommer att bli bra och man tänker väl ibland att det kunde ju kanske gå lite enklare, men som sagt, det finns ingen genväg i det här. Det är bara så. Det man däremot kan säga i de sammanhangen, det är ju det att man ja, man tror ju då liksom att vi måste få med oss allihop, och så är det inte, och det är det här gamla vanliga som jag pratade om då, det här med Pareto, och egentligen så är det bara ja, i runda slängar 3% då, som man behöver, som förstår lite mer alltså. Och sen så behöver man 17% till då, som förstår lite mer än ingenting i alla fall. Och då kommer det bli så, och det har alltid varit så under mänsklighetens historia, att då kommer de här paradigmskiftena in alltså. Och för folk vill inte verka dumma. Det är därför sådana här historier som H.C. Andersen, kejsaren i nya kläder, faktiskt fungerar. Och ja, det här är en gubbe som heter Pareto som har kommit på det här för länge, länge sedan. Och det här är någonting man har hållit på med väldigt länge. Och det är ju därför de här grejerna började en gång, den här massmanipulationen. Har vi tagit upp några gånger, och det finns en serie på Netflix, den heter 1864. Och det handlar om det Schleswigska kriget mot Danmark då, och där gör man då en rätt så ful variant mot den danska befolkningen som tycker att det är en jävla fin idé alltså att mucka gräl med Tyskland. Det går ju så där sett ur militära perspektivet, kan vi ju säga sådär. Och det blev ju lite tokigt helt enkelt, men befolkningen var ju liksom fullt inne på det här, och det var liksom var ju så att man ja, hade ju bud på att man skulle offra halva danska armén då, för att man inte skulle visa att Danmark gav sig då överhuvudtaget. Alltså de skulle liksom falla tufft liksom åtminstone. Och det här är ju naturligtvis ett jävla ofog. Alltså en förutsättning för ett, om vi nu ska kalla det ens för det, ett demokratiskt styrelseskick. Det är ju då att man har en upplyst och medveten befolkning som faktiskt förstår vad det är de ska fatta beslut om. Det går liksom inte att ha en befolkning som fattar beslut om, i för stor utsträckning då alltså, frågor som faktiskt inte har bäring på den övergripande underliggande problematiken. Det går inte. Därför blir det också så här på slutet nu att det här kommer att konvergera. De här som inte har en problemformulering som är riktigt värd sitt salt, och de kommer naturligtvis, de kommer stryka flagg lite grann sådär, och på så vis ska man kanske inte raljera allt för mycket. Det blir ju liksom inte lättare att komma till om man bara möts av aversion hela tiden, din dumma jävla Rothschild ödedyrkare liksom, och så vidare. Till det kan vi väl lägga då att den här familjen Rothschild skulle ju teoretiskt kunna fylla en roll så att få gå i graven med det här på det sättet, men det är ju liksom ingenting som förhindrar det, vad ska jag säga, kalla faktum att det moderna kriget faktiskt består av de komponenter som det består av. Och det tror jag att de flesta av som följer den här kanalen faktiskt har förstått nu, att det här handlar ju om då, det handlar om informationshantering. Det handlar om ekonomi. Det handlar om kinetisk militär verksamhet. Men den här kinetiken då, eller kinetiska militära verksamheten, den har ju då på senare, eller de senaste årtiderna, allt mer blivit en form av spelkuliss då, som man ska använda, som man slår så att säga mediala mynt av sen, som man i sin tur då hanterar inom informationsdelen. Det är en otroligt liten del egentligen. Det är ju inte längre några slagfält och skyttegravar och ja,
stora förbekämpningar innan framryckningar och såna här grejer. Det är inte massa trumpeter och flaggor och hästar och skit. Eller stridsvagnar som åker över slätter och sånt där. Det var då, helt enkelt. Och nu är det annat. Och vi får väl säga att i kebabpizza lösen tider här, och det måste man ju säga är det mest annorlunda som någonsin har funnits, tror jag. Det är ju lite sådär symptomatiskt egentligen när det går till de här våldsexcesserna då, eller vad jag ska kalla det för då. I alla fall då är det kinetisk polisiär eller rättslig verksamhet i alla fall. Och det, när det kommer och så får man ändå, ja, man får tolka det där lite som man vill faktiskt. Och det är som sagt, det är mycket, mycket speciella tider nu. Och ja, vi har en massa olika saker som händer nu, och det händer ju snabbt naturligtvis. Och det här är ju koordinerat sedan väldigt länge tillbaka, som vi har sagt, det är en stingoperation. Och det som vi ser ske och spela ut sig framför oss i blickfånget, det är saker som är planerade för att sedan torgföras eller informationshanteras då på ett för ändamålet avsett mål då, så att säga. Vi ska nå en effekt och för någonting som kommer senare i kedjan. Och det här är ju då lite svårt för folk att komma ihåg, att vänta nu här, det här händer nu här, och då, vad, hur ser det ut egentligen i sin omgivning, så att säga, i de parallella perspektiven, sekvenser, hur ser det här ut egentligen? Vad kan vara tanken bakom det här egentligen? Och när Joe Biden nu till exempel då blir då exponerad för att han har haft en privat Gmail-adress och håller på med statsförvaltningens korrespondens på den här privata adressen. Och det här är ju under samma administration då Hillary Clinton var utrikesminister med Victoria Nuland som biträdande utrikesminister där. Och ja, vad ska vi säga, det ligger väl nästan lite i farans riktning, måste man nästan ana eller misstänka i vart fall, att det här var ett system som man hade för att, så att säga, inte behöva bli diarieförd med sin kommunikation. Och det i sin tur hade väl ändå rimligtvis någon grund att man gjorde på det viset. Och den grunden var nog sannolikt inte transparens då. Utan det var någonting som skulle döljas, med andra ord. Och att då Joe Biden har skickat korrespondens då gällande statliga angelägenheter eller amerikanska statliga angelägenheter till sin son Hunter, som har bedrivit någon form av schackerverksamhet och åkt runt och köpslagit med amerikanskt inflytande då genom sin pappa då, eller far. Det är väl kanske, ja, det ligger lite i tiden. Varför har man inte torgfört det här tidigare då? Nu sitter ju Hillary Clinton inte bättre till i vart fall, om Joe Biden nu är president då och har hållit på med det här. Hur stor är risken att och det här, så att säga, har påtalats då att det här pågick under Obama-administrationens tid, och Obama var inblandad i det där, och Hillary Clinton också, en rad andra här, men och nu visar det sig att här, Joe Biden var i alla fall inblandad i sånt där. Det var väl märkligt. Och det här fanns alltså på Hunter Bidens laptop då. Ja, men man har inte sagt något. Och man, det är bara en slump att man inte gjort det. Det har varit att FBI är dumma och dåliga, och det är de förvisso. Och de måste väl hållas dumma och dåliga också ett tag. Men sen så har det kommit fram att, som vi har sagt tidigare, vad ska vi egentligen med de här underrättstjänsterna till, och vad har de gjort? Vad har deras gärning egentligen resulterat i över tid? Och vilka syften har den här verksamheten haft? Vilken nytta har de eftersträvat? Vad har det egentligen varit för någonting?
Och som sagt, jag tror att J. Edgar Hoovers eftermäle kan komma att bli en smula reviderat. Han var nog en rätt så rejäl bromskloss för CIA, skulle jag vilja påstå. Men sen har det naturligtvis gått smått med det där, för han var väl rätt kraftigt beskuren och hade väl inget val att sitta kvar till jobb, på jobbet än, ja, till i princip den dag han dog då. Och ja, vi får väl se vad det här leder till med tiden. Och det är ju så med det här att det här är ju hård teknisk bevisning. Det är ju liksom ingenting att diskutera om det här finns eller inte på det viset. Och den rättsliga processen i USA, den kommer att ha sin gilla gång. Det här kommer att malas ner till vad det ska malas ner till. Och det kommer att bli ett utkrävande av ansvar i det här. Det finns inga som helst tvivel om det. Det här har planerats länge och noga. Helt jävla säkert är det på det viset. Jaha, och vi har ju problem då med de här olika datorerna och de här mjukvarorna hela tiden. Och nu är det så att i Ny Teknik skriver man att mjukvaruproblem stänger tunnel. Marieholmstunneln i Göteborg har det, de har haft flera mjukvaruproblem som trasslar, och därför håller tunneln stängt häromdagen. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju fantastiskt med de här mjukvarorna som finns inom ramen för den här hårdvaran, som i sig innehåller en, så att säga, mjukvara som den andra mjukvaran ska kunna kommunicera med. Och man skulle väl kunna säga så här, att om man nu var då, så att säga, ansvarig eller hade hand om den här strukturen då, eller telekominfrastrukturen kan vi säga för enkelhetens skull då. Då skulle man kanske inte släppa in så mycket mjukvara i det här, så att man inte hade full koll på den. Alltså man låter ju inte gärna, ja, folk hoppa in i telesystemet i övrigt och koppla och greja och ha sig och nyckla. Det verkar ju lite dumt kanske. Och vem kan det vara som har huvudnycklarna, då skulle man kunna säga. Alltså, de får man, ska man vara där och leka, så får man lämna ifrån sig en kopia på nyckeln helt enkelt. Ja, ska man hyra en hyreslägenhet i hyreshuset, så kommer hyresvärden i alla fall ha en huvudnyckel. Så enkelt är det bara. Det ligger liksom i paketet, om man så säger. Det är inte en massa okända prylar som rör sig i det här i någon stor omfattning i vart fall. Jaha, och Kina, de är ju väldigt förtjusta i Sverige nu för tiden. Det får man ju faktiskt förstå. Det har 200 år har gått och det har, så att säga, bara blivit bättre med tiden. Och naturligtvis Ryssland är också vansinnigt förtjusta, och det är naturligtvis även USA. Men den som kommer ta den här gnällsmällen då, eller så att säga konfliktsmällen, det kan vi nog lätt räkna ut vem det blir. Jag tror inte man spar på det ens faktiskt, utan jag tror man ställer till det innan. Han kommer vara kvar under livsporslinet och ta den, så då kan ingen skylla på någon annan. Så. Och Peking, de förnyar sina krav då på att det här Fortitric-labbet då ska, så att säga, undersökas. Hur kommer det sig? Har det här någonting att göra med covid-19? Finns det några kopplingar i det här? Finns det kopplingar mellan Fauci och finansieringen av den här forskningen då med ökade förmågor hos de här virusen. Det kan man ju fråga sig, och det kan ju vara befogat faktiskt. Och å andra sidan så skriker då EU på att man ska ha då en undersökning, och ivrigt påhejad av USA av det här Wuhan-labbet. Och vän av ordning undrar väl lite diskret, eller vidblickt igen då, om det möjligen kan vara så att det kommer fram någonting vid den undersökningen rent utav. Man ska ju vara försiktig vad man önskar sig. Eller hur? Ja. Och vem vet? Det kanske finns något där som pekar på någonting. Till och med. Det skulle ju kunna vara så, kanske. Och ja, 4,7 miljoner kineser har skrivit på en petition då. Som ska vi, att man ska USAs
labb här ska granskas i det här sammanhanget. Och det är ju rätt många på namninsamling sådär, så att det... Men det är klart, det är en hård diktatur som man får dem att göra som man vill. Och den här envisheten är väl på något vis ett tecken på att man så att säga anar att det här är nog inte tillkommet på grund av en fladdermus som pussade på en tapir eller vad, en myrslok eller vad det var för någonting. Och ja, sådär. Vi får väl se vad det blir egentligen. I Dubai har man kommit på att det är nog så in i helvete varmt faktiskt. Så man har ställt till en massa konstgjort regn för att kyla ner det här. Och det kan man ju tycka är lite sådär i tider som dessa. Och det regnar ju lite här och var, och regnar det mer inuti då den här biosfären på ett ställe, så kommer det sannolikt att regna lite mindre på något annat ställe då. Det är på något vis så att det är någon form av nollsummespel i den meningen, oavsett vad Johan Rockström försöker göra gällande i de sammanhangen. Han kommer vi för övrigt tillbaka till, och hans dagar kan nog ses som lika räknade som Kajal Marcus. Och ja, det är ett radapar naturligtvis. De skulle vi se på spåret egentligen, helt enkelt. Jag och Conny lovar att utmana dem i så fall. Ja, jag har inte frågat Conny, men jag tror det. Det är okej. Ja, men ja, nog om det kanske då. När republikanerna bojkottar den här kommittén då som ska utreda om stormningen av Kapitolium den 6 januari i år, då det beror då på att Jim Jordan och en annan som också heter Jim har blivit portade från det här, för de har då så att säga understött de här teorierna om att Donald Trumps stora lögner då om det här valfusket och så vidare. Och vad ska man säga, det är väl lite grann samma sak det här som är covidiotin skulle man kunna säga. Vi har ju Nancy Pelosi i det sammanhanget. Och hon har ju bevisligen vetat om att det ska bli mycket folk. Och man har från då säkerhetssidan kring Vita huset och Kapitolium då, har man sagt då, uttryckt att vi behöver liksom förstärka upp säkerheten i samband med det. Det föreligger liksom säkerhetshot, alltså risk, ett riskmoment alltså som är utöver vad som är vanligt. Man behöver förstärka upp det, men det händer ingenting när den här dagen är. Det har inte hänt någonting. Hon gör ingenting åt det. Fast hon vet om att det ska komma. Varför gör hon så för? Hur kommer det sig? Har det förevarit någon dialog, någon kommunikation i det sammanhanget? Om man har kommunicerat några tankar, idéer, någon information. Med vilka då? Vad har det lett fram till? Vem har gjort vilka ställningstaganden och varför? Det blev ju ingenting av någonting uppenbarligen. Och varför inte? Hur kommer det sig egentligen? Och vem vet? Det kanske inte ens är så att det behöver vara republikanerna som gör den upptäckten då i sin egen utredning. För den kommer ju naturligtvis, det blir ju en ren partiseringsfråga, då kommer ju alla skrika rakt ut. Men hur skulle det bli egentligen då om demokraterna själva kom fram till att det här har ju faktiskt gått till för jävligt, det här är ju helt orimligt. Vad fan har kärringen gjort liksom? Det är ju inte så många som kan klaga på om den demokratiska utredningen skulle komma fram till att Nancy Pelosi... Och så kan man ju säga så här då, om det finns egennyttiga demokrater i den församlingen, och det kan vi nästan utgå ifrån att det gör, tänker de slänga sig själva under bussen för att rädda Nancy? Och Chuck Schumer? Nej. Gerald Nadler? Nej. Tänker de inte göra. Och särskilt inte de som faktiskt inte har begått några stora grejer. De kommer nog ställa sig upp ganska villigt och tala om att det här, det är minsann helt förkastligt. Och vad ska demokraternas ledning säga då? Att de är
Trumpanhängare eller? Nej, det går inte. Det är naturligtvis en bättre väg att ta, om den är möjlig. Är den möjlig så kommer man att ta den. Men det ser vi ju inte riktigt än i så fall. Och republikanerna säger att de kommer inte vara del av den här bluffprocessen. Och vi kommer istället göra vår egen utredning. Och det skulle naturligtvis vara yttermera förargligt om den här egna utredningen från republikanernas sida kommer fram till samma slutsatser som den demokratiska utredningen gör. Och vem vet? Det kan kanske till och med bli så att man kommunicerar vad man har kommit fram till. För samtidigt som det här sker så kommer det naturligtvis att komma in ny information i det här. Som gör att manegen ser annorlunda ut ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det är ju liksom själva modus operandit i de här sammanhangen. Ja, vi får väl se vad det blir av det. Men det är ju kort tid nu och det spetsar till så ordentligt i princip, eller ur i princip vartenda perspektiv. Och ja, när det gäller då den svenska retorikens roll i det här, ja, som man säger, sammanhanget, stora geopolitiska sammanhanget, så är det väl ingen nyhet kanske att Sverige står som en garant för ryssofobin, mer eller mindre. Och vi ligger ju trots allt på där vi ligger, och någon måste ju angripas om det ska bli något, och Sverige måste ju vara ett sånt då, för det finns ju inte hur många andra som helst då i de här sammanhangen. Och försök att presentera då Ryssland som en angripare och ett land som bara håller på med dåliga aktiviteter, har det har ju varit varumärket för den här ryssofobin. Och ja, det här tycker man då från rysk sida är lite grundlöst, kan man väl säga då, och meningslöst framförallt kanske. De accepterar inte den här typen av retorik, och de är inte intresserade av att så att säga hålla på med de här sanktionerna hit eller dit. Det är ju inte så. Trots allt så är ju Ryssland alltså världens naturresursrikaste land. Så egentligen då, vad är... Utan det blir ju då den här sagan om vad egentligen Ryssland är då. Putin har onda ögon och han är maktgalen och han har... Ja, men ungefär som Marcus Oskarsson skriver idag då. Men det kommer vi tillbaka till då. Och ja, gällande då Nord Stream-projektet. Och det här är ju någonting som ja, Sverige har ju under hela kalla kriget fyllt sin roll i de här sammanhangen. Och för att fylla den rollen opinionsbildningsmässigt så har man ju så att säga genom ja, det förra seklet varit tvungna att hålla sig med en viss retorisk hållning. Alltså man har ju varit, det hade ju inte gått annars, de måste ju vara farliga och så vidare för att skapa motiv för den här upprustningen och allt det här. Och hotet mot den fria västvärlden och så vidare. Och det är klart, hade inte Sovjetunionen funnits hade man varit tvungen att uppfinna den då, har ju många sagt då i det sammanhanget. Och det stämmer, det gäller ju alla de här naturligtvis diktaturerna då med sina kommunistiska regimer då och allt fruktansvärt hit och dit. Men börjar man syna det här lite närmare som ni har gjort då, och ja, då ser man ju liksom att det måste ju finnas en konstruktör här, alltså så. Och någon har ju tjänat på det här under hela resans gång då. Och de här diktatorerna, de har ju till uteslutande del inte kommit på att de ska hantera det centrala nervsystemet i det egna landet och inte ens det egna blodomloppet, alltså kraftförsörjningen heller. Utan det har man då glatt överlåtit till en tredje part. Och det får man nästan säga är anmärkningsvärt. Det ser inte bara lite dumt ut, det ser helt jävla tappat ut alltså. Ja, men det här är ju sådana saker som ni känner till och ja, det blir väl vad det är. Och
Marocko har spionerat på president Macron och de har använt det här israeliska mjukvaruföretagets programvara. Och som sagt, Marocko behöver man bara skriva på i sökrutan, och så skriver man Ericsson. Och sen kan man vara helt säker på vilka det är som sitter på huvudnycklarna i de här sammanhangen, som alltid. Det gör sig ingenting på den här planeten, noga räknat i princip, längre. Eller med den lilla passagen då, att efter den 10 november 2019 så var det, det amerikanska justitiedepartementet som hade kontrollen över Ericsson. 3 år framåt. Och ja, man har väl mätt ut tiden ganska väl, skulle man kunna säga. Det är vad som behövs. Och ja, det kommer ju små olika förslag. Och det här med till exempel att Handelsbanken föreslår uppstyckning, det är ju vad det är. Och jag vågar påstå att vi har varit rätt ensamma på den här planeten och sladdra om det hur länge som helst. Och det är för att det inte finns någon annan möjlighet, helt enkelt. Det måste bli så, och ABB kommer med all sannolikhet att gå samma väg i, på något vis i alla fall. Sen är det ju svårt att säga hur mycket det här med dammskiten de egentligen ställer till med, alltså med flit. Och, för, men det gör de helt säkert. Det är, dummare är de inte. Och nu måste man då från det internationella samfundets sida måste man ju komma till rätta med det här. Och det är ju dessutom så här att det är ju då, som vi sa på den här föreläsningen då nere i Trosa för i höstas då, så sa vi det här med att Clean Internet då, som Mike Pompeo åkte runt innan, precis innan valet där. Och han hade ju väldigt bråttom med de här grejerna, och han fick, om jag inte missminner så var det 130 länder som har skrivit på för det här då. Och det ska man ju också tänka sig att i, det är ju i ljuset av att man faktiskt från hans sida kan föra fram argument att det är ingen idé att ni lyssnar på Investor längre. Därför att Ericsson är under kontroll av amerikanska justitiedepartementet, och vi kommer inte släppa det förrän vi har fått det här dit vi vill. Så det har ju liksom inte varit, det var ett generöst, flott erbjudande helt enkelt. Om ni inte går med på det här, då blir det en annan fråga helt enkelt. Om ni ska fortsätta hålla på det här viset. Ni ska tänka på era befolkningar. Det är som ett hyfsat starkt påtryckningsmedel. Och som sagt, det var det internationella valutafonden som sa redan 1972 då, att den som kontrollerar ett lands telekominfrastruktur kontrollerar landets centrala nervsystem. Noga räknat så händer inte så där vansinnigt mycket i ett modernt land av idag utan kontroll över telekominfrastrukturen. Inte ens om man heter Rothschild och har snabba brevduvor, så kommer det att fungera något vidare. Så vi får nog hålla oss till det där egentligen. Ja, Marocko har telefoner och Ericsson har funnits i Marocko under lång tid helt enkelt. Och sen har vi då de här bröd- och skådespelshistorierna, Tokyo-olympiaden då, de sparkade just den här showdirektören då, för han hade skojat om förintelsen då för några decennier sedan då, eller sådär, och det var helt fel då. Och man kan väl säga så här att man vet om i Israel vad som kommer. Och de här grejerna är ju så over the top, så andra människor bara tycker, vad är det för jävla trams? Och man skojar om det för flera decennier sedan. Det, och ingen har sagt något. Nu blir han känd för han är i den här positionen då. Och då ska han få sparken för det. Jaha. Så där. Man kan säga så här att det är inte några opinionsbildningsstrateger från den djupa statens sida i Israel som har kommit på det där draget i alla fall. Så kan vi säga. Helt jävla säkert. Ryska helikoptrar, de är ganska driftsäkra, och det är oftast fembladigt då. Och ja, vad ska jag säga? De är, i Förenade Arabemiraten så har ju Sverige en fin liten butik när det gäller att handla med stridsledningsutrustning då. Global Eye Area gör det här. Och
ja, civila helikoptrar då tycker då ryssarna att de ska sälja till det här. Och det får man väl säga är ett rätt så kraftigt avsteg från den inriktning som kan då implementeras i NATOs stridsledningssystem. Det är liksom rätt långt däremellan. Och vi får väl se det som ett första steg, öppna steget kanske då i den meningen. Och för all del, det behövs nu många grejer som bygger ihop hela bilden. Det finns ingen genväg till den perfekta optiken som någon så förtjänstfullt skrev. Jaha, och den första klockan 1:30 och 32 sekunder så lär det ska vara dags för den här McAfee's kill switch information att dyka upp. Vi får väl se hur det blir med den saken. Det är ju kanske, ja, att han har haft att göra med underrättelsetjänsterna, det är helt givet alltså. Det är helt givet att någon som säljer virusprogram har med underrättelsetjänsterna att göra. Om han sen då har lyckats med konststycket att gå bakom ryggen på underrättelsetjänsterna, ja, då är det ju så, då är det ju skickligt gjort alltså. Och då kan man väl kanske förstå att det har spelat ut sig som det har gjort. Det är väl inte helt orimligt, det är väl snarare helt omöjligt att det är på något annat vis i så fall. Det är ju rätt så centralt då att man får, ja, håll på den här göken så han inte glappar. Och från underrättelsetjänsternas sida. De ligger ju lite pyngligt till nu när man till och med från amerikansk sida börjar låta som man gör på mysen här. Och säger då, vad ska vi med den här skiten till, va? En sån som Dan Bongino som ändå har lite kopplingar till underrättelsetjänsterna rent erfarenhetsmässigt sådär, så ja, då är det vad det är, kort sagt. Jaha, det är länge sedan som vi såg så här dumma saker som i samband med det här OS-et. Och ja, när konstsimmerskorna gnälar ut i Aftonbladet och ja, hon kan inte gå med på de här villkoren då, att hon inte får med sin son in i OS-sammanhang för hon måste amma. Då kanske man ska se det i ljuset av att nu pågår en fruktansvärd världsmördar dödar pandemi som, alltså, det farligaste som har funnits. Man har stängt ner halva jordklotet, alltså förstört hela den globala ekonomin och så vidare, och så kommer hon och gnälar över att hon inte får med att simma i liten baddräkt liksom. Bara för hon måste ha med sin lilla bebis då in i de här sammanhangen. Och det får man ju säga är hyfsat svenskt alltså. Och möjligen så kommer väl en del till den insikten då, den slutsatsen kanske, att det här, det är ju inget vidare alltså. Vad fan, stanna hemma då för helvete? Vad är det liksom, och är det, ja, vad är det viktiga då i livet? Ja, har man inget liv så är det ju inte särskilt viktigt om man är död liksom. Så det kan ju börja i den änden då. Ja, och ja, det blir bara, alltså det måste vara, det finns ingen genväg till den här perfekta optiken alltså. Det måste göras så tydligt så att folk faktiskt, ja men det här var väl ändå alldeles för dumt. Så här kan det väl inte vara. Men lugn, bara lugn. Vi kommer att få se fler riktigt, riktigt imbecila grejer de närmsta dagarna och veckorna. Det måste vara så. Vi kan inte låta folk, men för bara för vi har fått ihop de här 20 och lyckas vända det här, då kan vi inte ha liksom 80% som springer åt andra hållet. De måste ju åtminstone vara lite villrådiga och inte dra åt andra hållet. Det är ju så. Så måste de efterhand och börja inse att fan också, det var inte så bra. Men det är ju så att säga en lång process. Det är ju ingenting som görs över någon kortare tid. Men så att säga själva momentumet är ju de här 3% då. Sen så följer de här 17 på innan alldeles då 20. Och sen vrider sig den här supertanken då, det här stora skeppet. Och det är ju liksom
Och så har det alltid varit och så kommer det förmodligen alltid att bli också. Alltså det är inte så att säga den breda massan eller vad vi ska kalla det för som kommer med de stora förändringarna. Det är inte liksom, det börjar ju alltid någonstans och så kommer det alltid att förbli också. Och det kan man väl inte så att säga varken göra det ena eller andra åt. Det är bara så det ser ut helt enkelt. Jaha. Och som sagt, hur kunde vi missa det här då, tycker Dan Bongino, när det gäller då Zuckerbergs vittnesmål om FBIs närvaro på kontoret helt enkelt. Och ja, han har ju fått då meddelanden om att det kommer att komma information om Hunter Biden och då kan det vara planterad av främmande makt då. Det är så, säger FBI till Zuckerberg, så han ska hålla sig på mattan. Och ja, det är ju väldigt konstigt det här. Men nu var det kanske inte så att alla missade det där. Det upptäckte ju ni ganska direkt. Att det, så var det förmodligen inte. Och det kanske till och med var så att det har hållits igen lite. Och det har krattats lite mer på vissa håll här i världen. Så därför att det här måste liksom bli på det här viset. Och vi måste faktiskt tänka igenom det här med de här underrättelsetjänsterna. Men hur som helst så kan vi ju konstatera då att Dan Bongino numera i alla fall tycker att man ska lägga ner FBI i sin nuvarande form. Och det var väl ingenting som man kanske från många väntade sig skulle komma. Men det måste ju bli så ändå. För det är som vi har sagt här. Alltså det där är någonting som har verkat för någonting som inte alls är vad människor i allmänhet uppfattar det som. Alltså det är något helt annat. Det här är en skapelse egentligen. Alla underrättelsetjänsterna är alltså skapelser för att gynna det militärindustriella komplexet till exempel. Och de här globala företagen som finns inom den delen och sen naturligtvis resten också, för det är ju så att säga inte en, alltså, intimt sammankopplat med telekominfrastrukturen och bankerna och det här. Och som av en händelse har vi då en hyfsat framträdande familj i de globalistsammanhangen, och den framträdande familjen är som sagt ingenting som svenska politiker genom historien har kritiserat ihjäl sig. Och i den mån de har så att säga börjat anföra, då kan man möjligtvis säga att några har kritiserat ihjäl sig. Så kan man ju säga om man vill. Men ja, överlag så är det ju ingenting man ägnar sig åt i horhuset faktiskt. Bordellpappan bestämmer där helt enkelt, eller bordellmamman kanske, men ja, whatever. Jaha. Det är ju dags för det här Fauci-spektaklet och komma till vägs ände. Och vilken väg som slår ihop först, om det sker genom den här kinesiska utredningen eller kraven på en utredning. Eller om det sker genom europeisk utredning av Wuhan-labbet eller det sker genom finansieringsdelen som via kongress och senat i USA. Fine, vi får se, vi vet inte. Men ja, nu har i alla fall Rand Paul, han har då anmält det här till justitiedepartementet. Han vill ha en utredning på det här. Och det är att klassificera som någon form av brottslig handling. Då det vill han ha utrett om det är så eller inte är så. Och det är den riktiga vägen att gå naturligtvis. Och det är väl svårt att tro då kanske att det här går klart så där värst mycket längre till. Däremot så är det naturligtvis så att det är praktiskt att ha en pandemi nu när så att säga det här står inför en inflektionspunkt eller ett genombrott eller vad man väljer att kalla det för. Nu kommer det bli en stor spelväxling, eller även om det kanske förhoppningsvis inte går så fort liksom, så det blir en klar skillnad. Och det kan vi väl se då kanske i form av Marcus Oskarsson och sådana här grejer, eller Johan Rockström för all del, under det här dygnet då senaste, där man så att säga gör sådana over the top grejer så att man, det är givet att man får opinionen emot sig. Och Marcus Oskarssons de här undersökningarna, alltså de går ju så, lite så där kan man säga, va, lite så där går de faktiskt. Och ja, Dr. Fauci har väl ljugit inför kongressen. Det kommer han nog inte undan. Och när det
väl går dit hen, och han sitter ju gärna och bryter lite ord och såna här grejer, så kommer det komma människor från det amerikanska rättsväsendet som är väl så skickade att hantera hans språkbehandling, om vi säger som så. Så ja, det kommer bli kattens lek med råttan när det väl blir dags för det. Och ja, vi får väl se. Kanske det blir tv-sänt. Det kan ju vara ett sedelärande exempel i så fall. Att man ska passa sig för att bete sig som Dr. Fauci har gjort. Faktiskt. Jaha, och Nancy, hon ligger på, som sagt. Varför tjänstemän som rapporterar direkt till Nancy Pelosi upprepade gånger tackade nej till säkerheten vid Kapitolium och så vidare. Det här är naturligtvis en riktig, ja, det är också en inflektionspunkt nästan, kan man säga. Och det är ju lite märkligt ändå att svenska medier faktiskt vågar hålla käften så mycket som de gör nu. Och det är bra. Det är bra. Det blir tydlig optik av det alltså. Det blir inte roligt att konstatera att när det hela, så att säga, omvärlden bara går wham så här. Och de inte ens har varit på bollen. De pratar om ammande konstsimmerskor. Då. Jag vet inte. Förtroendehöjande. Jag vet inte. Kanske, kanske inte. Det lär vi bli varse, helt enkelt. Som sagt, vad visste Pelosi egentligen? Och hur agerar hon på den kunskapen? Den kännedomen? Vad vidtog hon för mått och steg och varför? Och sen, återigen, hon blev av med en dator där. Dessutom, vad innehöll den datorn? Innehöll den korrespondens? Ja, den kan väl inte i alla fall. Ja, det var ju bra att den försvann då. Så kanske, nu är den väl en polisiär fråga, den datorn då antagligen. Och det är ju förundersökningssekretess på det, så det. Och så vidare. Vem vet? Man kanske visste vad som fanns datorn och därför hämtar man den också. Så kan det vara också. Det var ju som sagt en stingoperation det här. Måste vi ju komma ihåg. Ja, för de som fortfarande inte tror att det här är planerat, så vi lär få se alldeles inom kort i det här. Jaha, här hemma har vi naturligtvis den fantastiska Anna Ardin då, som ska då fira Utöja då, eller hylla hemskheterna på Utöja. Och den här, ja, Anders Behring Breivik då, som nu heter något annat, han är ju då väldigt ondsint enligt Anna Ardin. Men de delar ju en del, de har ju en del gemensamma förblesser, de här två. Till exempel Israel. Det kan man ju inte säga att någon av dem är så negativ till i alla fall. Nej. Och företrädesvis den delen då som, ja, inte kanske är så där jättehumanistisk, eller rättare sagt inte är så väldigt religiös, kanske vi ska säga istället. Det blir nog bättre. Faktiskt. Så. Den här strikt ortodoxa judendomen, den är varken Anders Behring Breivik eller Anna Ardin någon större anhängare till, märkligt nog. Däremot verkar de vara kanske mera anhängare till den andra delen av Israel. Den delen som enligt Bibi Netanyahu, som måste anses ha lite kännedom i ämnet ändå. Den del som är den som bestämmer i Israel och alltid har bestämt i Israel. Alltså den djupa staten. Där finns det nog en hel del sympatier hos både Ardin och Behring Breivik. Ja, men det är ju lite konstigt kanske. Hur var det där egentligen? Vad ligger i botten på det här? Det finns en massa saker i botten på det här. Helt säkert. Helt jävla säkert. Ja, och det kommer att komma fram. Hon vill ju inte tala om
Julian Assange till exempel. Hon om någon borde ju känna till lite om Julian Assange och så kanske. Och ja, hon var ju ändå då politisk sekreterare åt Claes Borgström, kollega med, delägare med Thomas Bodström. De höll till ofta på Rotel 41, Stockholms tingsrätt, Allan Kamitz. Åklagare Agneta Blidberg. Inte så många av de här inte. Broderskapsrörelsen hette det visst. Broderskapsrörelsen var en jävla fin samling människor alltså. Ja, de gick i Margit Norells psykopatsoffa, vill jag säga. Psykologsoffa. Där låg de och vältra sig, minns han. Och pratade om förträngda minnen. Ja, ja, det är de. Det är de. Ja, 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 ja. Undrar om Leif GW låg där någon gång också upp och talade om hedervärda lirare. Ja, ja, ja. En annan grej som Anna Ardin har i bagaget är naturligtvis att hon har blivit personen någon grata på Kuba en gång i tiden. Och Kuba har ju vi sagt är ett fantastiskt ställe med massa Olof Palmisar och ja, Myrdalisar och sådana här. Och Emanuelisar och Johanssonisar och hotellisar och sådär. Det är ett riktigt litet näste där alltså. Och nu har det ju blivit lite stökigt där också. Och nu ska det bli sanktioner. Ja, ja. Men vi kan väl gissa så här i alla fall att det narkotikatransiten kommer inte gå lättare. Nej. Det tror jag inte. Faktiskt inte. Och det kan ju vara ett syfte med det. Så. Och ja. Man kan väl säga att det är passande då att underlivsporslinet sysselsätter sig med att göra sådana saker. Och så ja, den här avogheten som uppstår då hos de människor som faktiskt förlorar ekonomiskt på det han håller på med. Det är ju bra att han tar på sig den så slipper ju någon annan, eller hur? Och om man ändå har en, så att säga, en, vad ska vi säga, en president för kassering eller så där, ja, en förbrukningsvara då lite så här, slit och släng. Kan vi kalla det för. Då är det väl bra att använda den kanske. På bästa sätt. Det blir bäst verkningsgrad på det. Jaha, hundratals vaccindoser i Uganda var fake. Jaha. Det var väl speciellt två gripna. Och vem bestämmer i så fall och varför i detta om den injicerade substansen inte var farlig? Och vet man egentligen allt det här om de här substanserna? Innehållsmässigt. Hur vet man att det liksom inte bara är rena jävla ja, placebo-preparat som delas ut liksom? Hur vet man det? Det går ju inte att analysera alla de här proverna, eller så här injektionerna, det går ju inte. Så hur vet man det då? Är det någon som säger det? Men de som säger det har ju å andra sidan så att säga fått total ansvarsfrihet för det där projektet. Och det sa vi då först när det dök upp, så sa vi så här att ja, alltså det är som sagt, då tog vi inte upp det här argumentet med då så att säga den militära aspekten, att den militär som så att säga, går med på att en biologisk attack på befolkningen, han kommer förmodligen ja, få ett annat tjänsteförordnande. Så, eller kanske lite värre än så kanske till och med. Ja, omplacering då. Ja. Men det är någonstans också så här att de politiker som går med på och avtalar bort ansvarsdelen från läkemedelsbolagen. Jag menar, de måste rimligtvis förstå vad som blir fallet om det här visar sig vara motsvarande neurosedyn. Och de har, alltså bieffekterna, och de har vidgått den här jävla ansvarsfriheten. Alltså det finns ju inte, det kommer ju liksom dras till högre domstolar, internationell rätt, och det här kommer naturligtvis inte, det kommer inte en chans att de klarar sig undan. Vi är inte ens nära.
Inte ens nära är det. Och ur det perspektivet kan man väl också någonstans säga så här, då är det kanske inte så förvånande att de åker på semesterresor, att de gör ditt och datten, för det spelar ju egentligen ingen roll. De vet ju också att det här ska ju ändå avslöjas. Ja, och de sitter ändå där med stackel. Så det är väl egentligen skitsamma liksom. De ska hålla god min i elakt spel, och det är vad de ska göra och ingenting annat. Och ja, det spelar ju kanske ingen roll. De vet ju att det blir inte så jävla roligt. Och det blir inte så jävla mycket mindre roligt om de åker på en sista semesterresa eller sådär, lalala liksom. Det är inte rimligt att tro att de efter det här är klart. Att de ser sig själva i någon form av situation där de har det lika bra som de har idag. Det finns inte. De måste ha vetat om det här alltså. Kanske inte till alla delar. Nej. Men till tillräckligt stora delar för att det här ska gå genomföra i alla fall. Jag menar, de tar inga smällar från någon annan om de inte måste. Ja, och naturligtvis, det kan ju vara en rad olika aspekter ytterligare på det där, men man får ändå se till vad som egentligen finns i botten på det här. Det finns ett militärt perspektiv på det här. Det finns ett politiskt perspektiv på det här också. Det är bara så, och ja, det kommer inte bli på hela jorden. Kina kommer inte gå under för den här sakens skull. Det kommer inte Ryssland heller, och förmodligen inte USA heller. Eller det kommer inte USA göra. Och då så, och har man de tre emot sig, då sitter man ju där man sitter, och där sitter vi till exempel. Det är inte så många med oss, men vi har ju lite skandinaviska länder här som håller med oss i alla lägen. Av ren vana. Jaha, och katolska kyrkan har som vanligt sina representanter med fingrarna i burkarna eller innanför linningen på underkläderna på små barn. Det är väl det mera kanske vanliga då. Och i förekommande fall så har då en katolsk biskop då sprungit runt på olika sådana här dating-sidor för homosexuella, och det tyckte väl kanske inte kyrkan var så där väldigt, väldigt konsistent med vad då fader vår proklamerar, så kallas, eller i hans fall då biskopen, eller påven, förlåt. Och ja, jag vet inte, det är väl, det finns ju en anledning i de här sammanhangen hela tiden, att vissa schatteringar eller vissa yrkesgrupper får viss typ av människor. Det är bara så. Av förklarliga skäl. Folk som gillar att förgripa sig på småpojkar kommer att hamna i en position där det finns möjlighet att förgripa sig på småpojkar. Det blir liksom så med viss automatik. Och då skulle man ju kunna tänka sig då att man som då, ja, om man ska säga organisationsledare för en struktur där det finns just små pojkar eller sådär. Skulle kunna vara så att man tänkte på det. Och eftersom det verkar vara det sista man tänker på i de här sammanhangen, då får man nästan intrycket att själva syftet med den här typen av organisationer, om vi tar då de här barnbyarna eller vad det är, SOS-barnbyar eller vad det är, liksom på de här, att det hela tiden i de här sammanhangen, alltså det finns verkligen institutionaliserat så. Och man får ju nästan intrycket av, kanske det var så att man tog tag i det här redan från början för att kunna skapa en hållhaksbusiness och så vidare, om ni fattar själva det här. Det handlar ju bara om vem som var först på bollen och det var som hade störst resurser, och då så. Det är bara så. Och det är liksom inte något annat. Och ja, vad ska man säga? Det har ju inte nått sitt slut på den vägen på långa vägar. Inte alls faktiskt. Och ja, som sagt, vi har många saker i Sverige att ta tag i. Och lagstiftningen som instruerar USAs miljöskydd, EPA, fastställer då gränser för per- och
polyfluoralkylämnen, PFAS, i dricksvatten, och den gick genom representanthuset med en tvåpartsröstning, 241 mot 183. Och PFAS, ja, allt i kemikalier, så det finns i allt från dricksvatten till våra hushållsartiklar, vilket utgör en brådskande och växande folkhälsorisk. Tack och lov med den här då, ja, lagförslaget som gick igenom då, så har de kommit ett steg närmare att rensa upp föroreningar och skydda befolkningarna. I Sverige hör vi ju inte så mycket om det där, och det är ju liksom så att om man nu har lagt den här mödan som man har gjort på att befolkningsmässigt hjärntvätta människor, alltså, då är det ju som det är. Man har ju naturligtvis inte missat de här delarna. Såklart inte. Det är liksom ingen, man får inte tro att livsmedelsindustrin, läkemedelsindustrin och så vidare, att de bommar det här. Och dessutom vill ha de ekonomiska synergieffekterna av det här. Det vill säga sälja mera läkemedel, sälja mera livsmedel som ställer till mer skada i form av, och så billiga kolhydrater mest. Och så, det finns liksom inget byggsten i de här grejerna. Utan det är liksom billig energi. Och som sätter andra system i spel helt enkelt på sikt. Och det här är ju ingenting man gör. Det smäller ju inte direkt, utan det är ju liksom långsiktigt. Det är ju därför man kommer med de här historierna om att när det är så låga doser, doser under gränsvärdet. Jo, men doser under gränsvärdet under 20 år kanske. Men det här gränsvärdet är ju inte mätt på 20 år. Eller 20 års konsumtion, så är det ju inte. Och jag menar, äter du bara det födoämnet, eller det är inget födoämne, det är dödsämnen egentligen. Alltså det är organismnedbrytande och ingenting annat. Ja, då är det ju som det är, naturligtvis. Det beror ju liksom på, även om halten kan vara låg, äter du mycket av det, så blir ju så att säga den intagna mängden i alla fall stor. Och det här är ju liksom sånt som måste folk lära sig nu, och det är jättesvårt, och med hänsyn taget till hur, alltså det är utbildningsståndpunkt vi har idag i befolkningen när det kommer till de här delarna. Det är ju ett jävla gissel helt enkelt, och ingenting annat. Ett intellektuellt gissel, ska jag väl säga. Vi har en del att ta tag i, och vi fyller ju den roll vi gör i de sammanhangen inom den här rörelsen som försöker beskriva verkligheten mer för vad den är. Och inte så mycket titta på deras kulisser hela tiden. Men de här tiderna blir det tyvärr så att vi kommer ju fram och tillbaka till det här OS-et en massa gånger. Och vi har inte sagt det sist om det här ännu. Men Guinea drar sig ur OS i Tokyo 2 dagar för premiären där. Och den här, ja, vad ska jag säga? Det blir bara färre kvar, skrev vi. Men det är ju så, finns det något som kan gå mer fel nu? Ja, det finns ju tydligen det, för det kommer fler inlägg om OS, och vi är ju liksom lite tvungna att köra det här nu. Något annat som vi är absolut tvungna att köra, det är en av våra gamla favoritgrejer. Det är utvecklingen i Venezuela till exempel. Och i det landet finns det då ett jättestort oljebolag. En stor aktör inom ramen för det oljebolaget är så Nynäs Petroleum. Nynäs Petroleum är en mycket speciell historia faktiskt. Och ja, det är the usual suspects som vanligt när det gäller då vilka som ligger bakom det här med raffinaderijätten Nynäs. Och det har till exempel att göra med asfaltsmonopolet. Det här asfaltsmonopolet är inte sällan kopplat affärsmässigt till det här cementmonopolet som faktiskt finns. Nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Lafarge, eller vad fan heter det? Det franska cementbolaget i alla fall. Och som sitter ihop med Heidelberg Cement och då det här fina, ja, på Gotland då. Cementa heter det nu visst, tror jag det är. Och ja, vi har ju konstaterat då den här raffinaderijätten Nynäs. De hade ju löst sina egna finansiella problem, och nu åker de in i en ägarkris. Tänk att det blir något problem här alltså. Det kommer att komma in någon ny här. Det vet man inte riktigt vem det är heller. Och ja, man undrar hur det där kan gå till. Man kan väl säga att situationen i Venezuela kommer att återspegla intresseinriktningen på eller hos det nya delägarskapet i Nynäs. Och det kan man ju säga är lite speciellt.
Ja, de har raffinaderier då i Nynäshamn och Göteborg. Och det är väl sådär, ett troligt scenario är att administratörerna kommer att hitta nya lämpliga investerare som köper de aktier som Bitumina äger i Nynäs. Och ja, i samma artikel hävdar en representant för Bitumina att bolaget kommer att lösa sina finansiella problem inom några veckor. Och ja, i artikeln i Argus låter det som om du tror att du får en ny huvudägare, ställer man frågan till den här. Jag kan inte kommentera det, det är en fråga till administratörerna i Bitumina Industries. Ja, för dig som vd är det viktigt att vem som blir huvudägare, och ser du någon som vill ta över posten så här? Jag vill inte kommentera det, säger han Bo Askvik då. Ja, vad ska vi säga? Det är ju vad det är. Det kommer in någon där som har faktiskt en stor geopolitisk signifikans då. Eller adekvans till och med i de här sammanhangen. Venezuela ligger där det ligger ur ett transitperspektiv, inte bara för ja, petroleum eller kolväteprodukter. Nej, så är det ju. Och ja, vad ska vi säga? Det blir vad det blir och det rullar dit det lutar. Och det har varit i säck innan det kommit på sig. Det är planerat, som ni själva kan se. Det kommer en intressant historia med alla de här bränderna i USA. Då har man då beslutat att gräva ner elkablarna i jorden. Det där är en mycket märklig historia faktiskt. Och det där är nog inte sån riktigt det som man har, ja, vad ska vi säga, klargjort alla miljöaspekterna på, skulle jag vilja påstå. Alltså i en strömledare, alltså om man har strömriktningen ditåt, så får man fältriktningen ditåt. Ett elektromagnetiskt fält, alltså ett magnetfält. Det här är sånt som påverkar miljön där det här händer då, fenomenet uppstår. Och om man tar till exempel ett bilbatteri och så tar man en pol och så tar man ja, sådana armeringskärn eller något och förbinder då, och så tar man den andra polen och armeringskärn och förbinder det, och så stoppar man ner dem här i marken då. Då kommer man se att det kommer en massa maskar. Det blir någon form av miljöförändring i jorden. Så alltså, om det är på gräsmattan. Mm. Och om man då stoppar ner de här högspänningsledningarna i jorden, då vill det nog till att man har så att säga tagit reda på vilka miljöeffekter det för med sig. Det där kan ju bli jättekonstigt alltså. Det måste kunna bli jättekonstigt. Faktiskt. Och därmed är det inte sagt att det är dugg bättre att ha dem hängande i luften så. Det är också svårt att säga vad egentligen är miljöaspekterna på det där. Och det är naturligtvis av ganska lättförklarliga skäl så att de här frågorna är ju inte sånt som Rockström eller Kajal Marcus är intresserade. Eller för all del naturligtvis Santa Greta också. Ja, de är ju inte riktigt intresserade av de här frågorna på det viset. Och det är ändå allvarliga frågor. Man hör ju inte så ofta Rockström och hans miljö eller Greta och så och säga så här, nej, vi får nog fan fimpa vattenkrafterna, alltså Östersjön håller på att dö. Det blir inga mineraler från bergen nere så längre. Det kommer inte ut något. Den kan inte andas, den kvävs. Det blir övergödning, hela skiten, hela systemet kapsejsar. Det hör man inte så ofta. Nej, varför inte? Ja, vem vet. Det är för att alla som säger sånt är nazister eller antisemiter. Men lugn, det blir bara bättre. Anders Tegnell, han vet inte om det är en fjärde våg kan man ju säga. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Han borde väl veta då. Men ja, det är optiken det handlar om. Det ska vara klart nu. Det ska säkerställas att folk faktiskt förstår att nej, det här är helt jävla värdelöst. Och folk kommer ju känna sig rätt dumma då som har gått på det här, och det får ju vara som det är med den saken.
Vi har slagit ett slag för det här med det här debaclet som riggades för att gömma att man försökte sälja JAS-plan då. Det vill säga man skickade Dr. Alban och det här gänget då för att ha konsert nere i Sydafrika. Det gick ju så där helt enkelt då. Men det var ju alltså en riggning för att dölja det här andra, det som den här Danielsson inte ville kännas vid helt enkelt sen. Och ja, det är bra och följer man det här gänget då, man tittar till exempel då den här Rikta då, som den heter, PR-byrån, som fick, vilka människor som fanns där, vad blev det av dem sen, vilka roller spelade de sen i den svenska politiska utvecklingen och så vidare. Vad är det här för människor? Och då får man ett ganska bra grepp om, eller ytterligare bättre grepp om hur det här egentligen hänger ihop. Och det är rätt bra att ha nu. Faktiskt, det är ju ganska enkelt att läsa den lilla artikeln och sen läsa då alla människorna på slutet där då. Jaha, och Washington är alltså inte intresserad av Turkiets tvåstatslösning för Cypern. Och det blir lite mer stelt och tråkigt på den här ön. Och vad skulle man säga? Tvåstatslösning är inget populärt. I andra sammanhang är tvåstatslösning jättepopulärt tydligen. Varför då? Ja, konstigt. Det här kan man undra. Då kan man i alla fall säkert på att man vidmakthåller konflikten. Det är helt säkert. Ja, men Erdogan kanske tänker börja göra liknelse med Palestina-frågan snart. Vi vet ju inte riktigt. Men ja, det här är ju en gammal historia sedan 74. Och vi har ju tagit upp det till och från här under ett antal år. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer inte gå så bra för EU. Det kommer inte gå bra för NATO. Ja, Israel i sin nuvarande form kommer inte heller gå så bra. Jag tror vi har sagt det flera gånger än någon annan på den här planeten faktiskt. Ja. Och sen är alla naturligtvis kritiska då, för det inte har hänt än. Men det är ju faktiskt så att det här är ju lite större än vad många tror. Och faktiskt uppenbarligen än vad många tror. Så då undrar man ju, om man inte ens förstår hur stort det är, hur kommer det sig att man uttalar som tider och sådana här grejer då? Hur kommer sen man kommer på idén? Varför kommer man inte på idén att man ska vara tyst för? Och faktiskt försöka ta reda på hur det här är ur ett större perspektiv först, innan man gör den bedömningen. Ja, ja, men det är som det är. Och ja, stackars Victoria Nudelman då, kan vi väl säga då. Tyskland har det här avtalet med oss åtagit sig att agera på nationell nivå och trycka på för effektiva åtgärder på europeisk nivå, inklusive sanktioner, för att minska rysk exportkapacitet till Europas energisektor. Om Ryssland försöker använda energi som ett vapen eller riktar fler aggressiva handlingar mot Ukraina, säger Victoria Nuland då, alltså hon heter egentligen Nuland. Ja, Nuland, topptjänsteman på det amerikanska utrikesdepartementet, det var alltså hon som var under Hillary Clinton vid Majdan-historien, där det är hon som delar ut bullar, det är hon som säger fuck i EU. Då också vidare, det här är jätteseriöst och hon har väl haft en mailadress hon också, kan man anta, och har hanterat hemliga handlingar på ett sätt som ja, inte kanske är helt enligt protokollet. Och hon är för övrigt då gift med en Robert Kagan på Brookings Institute, och där brukar också Carl Bildt hålla till, kan vi väl säga då då. Jaha, det är väl lite speciellt. Boris Johnson, han har förkastat sina journalistiska rötter med, ja, han kan faktiskt se sina gamla kollegor då bli fängslade i 14 år för att ha spridit otillbörlig information om statsförvaltningen. Och det kan man säga är lite speciellt det här nu. Men det ska väl ändå vara lika behandling sådär, så att det... Och man måste få tystnadsplikten att fungera. Det kan inte vara som Trump-utredningarna i USA. Russiagate och Pissgate och vad det är för någonting. Det går inte. Vilka är det som förlorar på det här egentligen? Vem är det som förlorar på det? Ja,
Det är som sagt, antingen ska samhället bestå av oss eller också ska det inte bestå av oss. Då får det bestå av något annat, oklart vad det är för något. Men målsättningen måste nog trots allt vara så att det är vi som utgör samhället. Det är folket, befolkningen som ska vara den styrande kraften i det här. Och det ska naturligtvis finnas ett ledarskap som förklarar hur verkligheten ser ut. Så att befolkningen har en rimlig grund att ta ställning till för sina beslut gällande verkligheten. Jaha, och så kommer vi till OS igen då. Och gensaxat är väl den närmsta reaktionen på när den här bästa hästen i svenska sammanhang, när Well Done de la Roche, CMF, stryks från OS. Och ja, den här Patrik Kittel, han har ett rekord som kanske gör att man ställer sig lite frågande till hur det här egentligen ligger till då. Och det är ju klart att i sådana där sammanhang så gäller det naturligtvis en viss ekonomi också då. Och Ridsportförbundet är ju så att säga en rätt så inflytelserik organisation i olika sammanhang. Det är ju en sån hobby som normalt sett kostar lite mer än vad en snabbköpskassörska kan ha råd med. Och det här är ju också så att det finns en massa sådana här avelshistorier i de här sammanhangen. Och det kan man väl livligt föreställa sig att det är kanske inte så där superlyckat med en torsk på ett dopingtest. I de sammanhangen. Faktiskt. Men det skulle vara mycket förvånande om vi inte får se en massa saker i de här sammanhangen nu. För det här OS:et kan inte möjligtvis vara tillkommet eller hålla på som det gör nu. Eller vad vi så kallar det för. Med mindre än att syftet är just det. Det är ju bara sånt här trassel. Precis hela tiden. Och ingen jävel bryr sig ju egentligen om de här jävla idrottsprestationerna. Vad är det för dravel liksom? Vem skiter inte i sånt nu? Hur viktigt är det egentligen i dagens läge? För någon överhuvudtaget? Ja, det är enfaldigt som bäst alltså. Det är vad det är. Och gudarna ska veta att jag har tittat lite på sport genom åren också, så det är inte det. Men det får liksom vara nog någon gång. Det går inte. Jaha. Allras vd döms till 6 års fängelse. Och den här storyn är ju vad den är. Naturligtvis. Och det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om Ekobrottsmyndigheten. Det handlar om de juridiska instanser som är ett jävla skämt. Helt enkelt. Och hur lång tid som Björn von Sydows morsa, Tullia von Sydow, satt och tillsatte rådmän och domare alltså så här i det svenska rättssystemet, det vet man ju inte ens. Det var ju nu strax före Dackefejden hon började, tror jag. Någonstans där. Och ja, det är helt otroligt alltså. Nu måste det bli lite ordning på det här, och den här Alexander Ernst Berger torskar alltså. Och ja, det här Allra var ju någonting som hade till exempel ett innehåll med Thomas Bodström då, han som var delägare tillsammans med Claes Borgström, som hade en politisk sekreterare som hette Anna Ardin. Och här ingick Borgström en stund, och sen var det Ebba Lindsjö också inblandad i det här. Det är ju samma lilla fina gäng hela tiden. Och vad skulle då möjligen juristen Boströms bidrag till de här, i de här sammanhangen var? Det var väl inte så att han skulle förmedla kontakter inom det juridiska systemet för det fall att det kanske skulle börja skita sig i den ena eller andra ändan med den här typen av affärer. Kanske. Kanske, kanske. Mm. Och möjligen är det så att herr Boström kom på att han satt med hela taskan i björnsaxen, och ja, han klev helt enkelt av efter det, innan den nöp ihop. Och, men jag är inte säker på att det inte redan finns allting som behövs. Eller som man sa i det amerikanska fallet, vi har redan allt. Så är det nog. Så är det nog här i Sverige också.
Och man skulle rent av kunna säga att det här går på det viset i alla fall tillbaka till i princip när kriget mot terrorismen tog vid. Då börjar det gå lite mer på offensiven här. Men det måste ju fortfarande komma i kapp utvecklingsmässigt vad som sker i Ryssland och tillståndet ser ut där. Att Ryssland klarar av att föra en egen utrikespolitik värd namnet i de sammanhangen. Och där har man alltså, då har man, i de sviterna har man fortfarande det här med Magnitsky. Man har redan med Bill Browder och du har Mikhail Chodorkovsky med Jokos och de här grejerna. Det finns, alltså det ligger och slår fortfarande där då. Så att det, men som sagt, det här är någonting som har skett parallellt. Det har planerats under hela tiden. Det finns ingen möjlighet att det ser ut exakt som det gör nu annars. Det går bara inte. Jaha. Och Ray-Bans ägare får miljardböter för olaglig prissättning. Och då kan man ju säga så här, med otillbörlig marknadspåverkan tjatar man ju om i de sammanhangen. Och det blev ju rätt dyrt det här då, då för de här olika märkesbolagen då. Och det här med att hålla på det här viset och manipulera marknaden och kräva det ena och det andra bara för att tjäna pengar på det viset, det är alltså inte okej. Det är otillbörlig marknadspåverkan och kartellbildning. Och det här med de här kartellbildningarna, det kommer ju såklart att komma upp. Och det är precis som det är frågan om när det gäller techjättarna. Och som det blir frågan för till exempel Ericsson då. Det kommer bli för ABB också. Och det här kommer att kräla vidare ner. Meningen är alltså inte att man ska ha förespegla ett systemskick och sen ägna sig åt något helt annat som man har gjort här. Inte för det här fungerar ändå, men principen är ju liksom att nu är det ju inte ens så att det fungerar ju inte ens. Troligt, alltså det är ju uppenbart att det här är ju helt kört liksom. Inte, någon kan ju tro på kapitalismen eller, och för övrigt inte kommunismen heller då, som är bara en annan fördelningsbas på samma jävla finansiella eller valutafinansiella bedrägeri då, va. Och det gör ju liksom ingen skillnad. Hur ser den här korruptionen ut då? Det är ju bara det som skiljer. Det är ju inget annat. Jaha. Och jag vet inte. Det är väl lite sådär halvberst. Men som sagt, ett inställt OS och tomma systembolag. Och det kan ju vara vad som krävs då. Och då blir det leveransproblem som ger tomma hyllor på systemet. Och det kom ju som sagt som en överraskning för ingen alls i princip. Men en av de bättre just nu, det är i alla fall det som inte handlar om folkbildning och inte alls, det är att Israels president, han är faktiskt inte ensam om att använda starkt språk för att pressa det här glassbolaget Ben & Jerry's då. Utan tidigare i veckan hävdade premiärminister Naftali Bennett att Ben & Jerry's har faktiskt en ny antisemitisk glass. Och om man inte förstår nu att det här handlar om optiken, då vet inte jag riktigt hur tydligt det ska bli. Man skulle kunna misstänka att, man skulle kunna till och med kunna tro att några skulle förstå att det här med antisemit då, det verkar väl lite som begrepp betraktat rent innehåll, faktiskt innehållsmässigt och funktionsmässigt, det verkar vara lite klent alltså. Lite klent alltså. Så, kanske ett slaskbegrepp som faktiskt egentligen har något annat syfte än vad det har förespeglats. Men i alla fall, nu har då en sån som premiärminister Naftali Bennett säger att då Ben och Jerry har fått en ny antisemitisk glass. Och fattar man inte nu, då får man nästan, ja, då måste man ta ett kallt glas vatten och andas djupt en stund eller så. Ja, ja. Och minderåriga får vaccinet, därför tillfrågas inte föräldrarna. Och det här, jag vet inte vad jag ska säga längre i de sammanhangen. Det är som sagt, man, ja, det är när man får rösta och när man får köpa öl på, ja, folköl på ICA eller sådär. Jag vet inte, det är, ja, så har man myndighetsåldern liksom. Jag vet inte. Det är som sagt, det är jävligt svårt och ja.
Det är konstigt alltså. Men artikeln är ju skriven för att provocera fram en reaktion. Alltså det handlar ju om optiken. Men alltså det är ju oroande att inte liksom människor bara skriker rakt ut nu. Alltså det känns ju. De flesta gör ju det i trådarna på sidorna så där. Det gör de absolut. Så det är inte det. Men ja, det är... Ja... Rösträttsålder, man vill man sänka då, man ska få välja kön då innan man har varit 18 och jag vet inte, det är svårt alltså, man får inte köpa snus, man får inte köpa cigg, men man får gå och injicera sig med någonting som tillverkas av en vinstmaximerande enhet som åtminstone historiskt sett har gjort en och annan tvivelaktig handling. Faktiskt. Nej, jag vet inte. Det där är, som sagt, det är inte roligt att se att det borde slå hårdare, tycker man. Så det där kan, ja, lurar man någon så här kan man lura någon till allt. Sen naturligtvis lär inte innehålla någonting på det viset. Eller, och skulle det visa sig göra det, då kommer det ju bli liksom ett... Konsekvenserna av det är ju oöverskådliga, liksom. Helt oöverskådliga. Det är ju liksom inte, då är det ju, alltså ett sånt biologiskt angrepp på jordens befolkning, då är det ju liksom inte, då, jag ska säga så här, är det så, då kommer vi inte ha fred på den här jorden de närmsta 50 åren i alla fall. Det är helt säkert. Faktiskt. Alltså en så storskalig biologisk effekt, eller attack. Det är någonting helt annat. Och det skulle få Nürnberg-rättegångarna att likna ingenting. Men som sagt, det här är en stingoperation. Det här är planerat. Ordentligt. Och det är optiken det handlar om. Det är otroligt lång väg till den perfekta optiken där alla förstår allting. Och vi kommer ju aldrig dit, men vi måste ju hela tiden försöka. Det är så. Fiskbeståndet ökar sedan vattenkraftverket i Nianån i Njutånger stänger. Och det kan man ju tänka sig faktiskt, att vi måste nog tänka på miljön på riktigt istället. Och frågan är då, vilken roll spelar kärnkraften i de här sammanhangen? Och vilken roll skulle kärnkraften kunna spela? Hur farlig är kärnkraften egentligen? En sak är ju säker, att de här grejerna som har hänt vid Harrisburg, vid Tjernobyl, i Hiroshima och Nagasaki, de har i alla fall bidragit till att föra opinionen i en given riktning. Det är helt säkert så. Det är uppenbart. Men är det verkligheten de har beskrivit då? Man kan ju säga så här. De har ju ljugit om rätt mycket annat genom tiderna innan. Skulle det kunna vara så att de har ljugit lite om det här med covidiotin till exempel? Att det är ett marknadscyklartrick. Skulle det kunna vara. Som blev kapat dessutom. Ja, som sagt, vi måste tänka på miljön på riktigt nu. Och det har inte vi gjort någon gång. Och ja, nätet går ner och tusentals sidor över världen blir svarta efter en sån här service provider då, Akamai, rapporterar en DNS-fråga här. Och det är ju lite otur kanske. Och ja, Saudis Aramco, de rapporterade dataläcka i kölvattnet på det här. Aramco har ju en och annan amerikansk statsobligation och Saudiarabien är det enda landet på jorden som inte behöver redovisa sitt innehav av statsobligationer. Och det kan man ju säga så här, det skapar ju en rätt så stor rörelsefrihet när det gäller att antingen tvätta pengar eller... Ja, se till att det dyker upp nya amerikanska pengar som inte finns och så vidare. Det skapar en del möjligheter helt enkelt. Det kan man säga.
Och rent historiskt så hänger det då ihop med tillkomsten av OPEC och att Richard Nixon då frångick guldmyntfoten 71. Eller sista kopplingen där. Det handlar om expansionen av skuldmassan, helt enkelt. Och ja, Johnson & Johnson och några andra, de har kommit överens med en liten, ja, vad ska vi säga? En liten överenskommelse sådär. Och ja, det var bara 26 miljarder dollar då som det handlade om. Det börjar bli rätt stora pengar i de här sammanhangen nu. Och, ja, de verkar inte sådär. De tycker det var en bra idé helt enkelt. Och ja, och det har att göra med då de här olika opioiderna. Och ja, fentanyler och så vidare. Det är ju lite sådär ändå alltså. Det är, när man erkänner det att man har gjort det och skapat den här liksom opioidkrisen då. Och sen går man med då på alltså säga, ett förlikningsbelopp på den storleksordningen. Vad fan säger det för något egentligen alltså? Och vad tycker befolkningen om att de här bolagen som är de här då som ska man, barnen som är 15 år ska få ta vaccin från då? Det är ju samma bolag liksom vi snackar om. De går med på en förlikning som är alltså 26 miljarder dollar. En förlikning på 26 miljarder dollar alltså. Ja, 260 miljarder spänn då, eller runda slängar då. Jaha, vilken liten summa. Och de här människorna, de ska man stoppa. Alltså, ja. Den perfekta ljudbilden höll jag på att säga, men den perfekta optiken. Det måste vara tydligt, och det här är tydligt. Det här är tydligt. Och nu börjar vi hamna liksom på den bogen eller med den bäringen att det börjar bli svårt att se liksom hur ska det kunna bli mer tydligt? Alltså det är inte lämpligt att bolag som kommer överens om förlikningar på 260 miljarder spänn för att ha skapat opioidkrisen alltså. Och opioidkrisen då, med fentanyl och det här. Alltså, det är och drogat ner befolkningen då. Ja, och det har de gjort med flit och det har de erkänt. Ja, förlikning alltså. Ja. Att de ska stoppa då vaccin i ungarna. Jag menar, där måste ju folk börja fatta liksom att nej, men det här verkar konstigt. Det verkar konstigt. Men det här måste spelas ut på det här viset för att folk ska förstå. Det är alldeles uppenbart att det är så. Men det duger alltså inte nu att bara sitta och luta sig tillbaka. Nu gäller det liksom att mer eller mindre piska på alla de här som inte bryr sig. Och tvinga dem att ta ställning här. Och Merkel, hon tycker ju påpassande nog att man ska då sätta restriktioner på den här typen av spyware då, eller programvara. Att man säljer den då utan översikt. Och det där är ju lite tramsigt helt enkelt. Vad kommer Sverige in i det här nu då? Menar de på allvar då att FRA är inte så bra på att avlyssna? De kan inte så mycket om hackning. Det kan de inte. Nej. Så det här som står i Swedish Kings of Cyberwar, det är bara fel helt enkelt. Det är inte så. Inte alls. Nej. Nej, bra. Då är det på ett annat vis. Låt höra vilket. Nej, det får vi inte höra. Vi ser andra som svaret skyldiga sedan lång tid tillbaka. Jaha, alkoholbrist på Systembolaget är alltså en viktig och återkommande fråga just nu. Det pumpas ordentligt i den delen och problemet kan bli långvarigt enligt P4 Gävleborg. Och vad ska vi säga? Det är ju naturligtvis trist historia. Men nu är det så här att nu måste folk ta sig samman. Nu måste folk tänka efter. Folk bör förstå det här med ekonomin. Folk bör förstå att det här valutafinansiella systemet får med sig vissa konsekvenser med sin inneboende natur och funktion som gör att vi hamnar där vi hamnar, antingen vi vill eller inte. Det hjälper inte att byta ut en massa personer bara.
och tro att det ordnar sig. Vi måste tala om vad vi ska göra, eller rättare sagt, vi måste tala om var i problemet består och varför vi måste adressera problemet och så vidare. Vi måste grena ut det här till geopolitiska perspektiv och vi måste plocka ner det till självbetraktelseperspektiv för att förstå vår egen roll i helheten genom det här. Det är samma som alltid med andra ord. Jaha, och Orkla återkallar ketchup och marmelad, och man har sedan upptäckt då i en massa olika saker, och det är fantastiskt helt enkelt. Det här etylenoxid heter det, och det är ett fruktkärnmjöl som används i varorna. Det där finns inte bara i Sia-glassen då, och ja, Sia-glassen var ju inte ens lätt att tillverka, så mycket skit hade de i den förr i tiden i alla fall. Och ja, vad ska jag säga? Det är ju inte bara där. Och det här är ju inte liksom... Det är inte lite grann. Det är ju inte de här obetydliga små doserna. Alltså så sent som 2020. Då minns han. Men det kommer vi tillbaka till. Det här etylenoxiden då. Jaha. Och det var ju problem med internet överallt, och det gäller då de gamla vanliga firmorna då, Amazon, UPS och så var som vanligt, det är bara oflytt alltihopa. Och man kan väl säga så här att någonstans måste ju, så att säga, den hårdvaran måste på något sätt förändras för att bryta det här mönstret som har varit. Och det har kanske inte varit läge att göra det förrän nu då. Vi är väl framme vid den punkten, och det blir ju så samtidigt som inflationspunkten för så mycket annat då. Och som sagt, de här företagen som är kopplade till de här nedstängningarna eller avbrotten då, de har ju oftast samma gemensamma nämnare, eller alltid kan vi säga då sådär. Och ja, vad fint. Det är väl bra då. Och man skyller ju då på Israel, och Israel är som sagt vad Israel är, och det är styrt av den djupa staten, och sen kan ju folk komma där med sina jävla judiska eller religiösa konspirationer då som de påstår finns då. Och jag är övertygad om att de ortodoxa judarna inte har ett skit att göra med det här värt namnet i alla fall. Det finns säkert någon religiös stor och sådär inblandad, men i det stora hela så har de väldigt, väldigt lite med det här att göra. De är inte mer inblandade i det här andra religiösa på det viset alltså. Och ja, det är som sagt, det moderna kriget har inte så mycket religiösa inslag helt enkelt. Det är så. Sen får man tycka det är tråkigt eller inte, det är i alla fall så. Och är det så att man inte anser att det är så, kan man ju förklara varför då, så andra kan förstå det då. Men då ska man också kunna ge saklig grund till varför man resonerar som man gör. Man måste kunna förklara vilka personer, vilka händelser, vilka förlopp, vilka strukturer av vilken anledning och så vidare. Vad hände sen? Vad hände innan? Och så vidare. Det går inte att bara sitta och säga sådär att det är den och den indelningen. Det blir bara skit av det här då. Det är därför vi befinner oss där vi är. För det är alldeles för många som har hållit på så alldeles för mycket, alldeles för länge. Och det duger inte längre. Och det går inte att säga, nej men jag tror. Nej. Då man måste resonera i alla fall. Det, alltså, varför tror du det då? Och så vidare. Reseavrådan till Thailand återinförs. Och det är ju naturligtvis en annan känslig grej. Det är bara slag på känslodelarna i det här. Det ska göra ont, helt enkelt. Praktiken nästan betydelselöst. Men det är inte det det är frågan om. Det handlar om opinionen. Det handlar om optiken. Det handlar om kratta manegen. Återigen. Som sagt, när Marcus Oscarsson kommer fram till att Trump har rätt och det här är ett farligt beslut för Europas säkerhet när det gäller då Nord Stream 2, då är det ju som det är. I övrigt så är det kajalanalytiskt av klassisk modell. Det är skrattretande och bedrövligt. Det är som en femåring, en repig skiva som bara hakar sig. Helt otroligt faktiskt. Och Ibrahim Baylan, han ska se över det här tunga cementbeskedet. Och det är så att han ska se över effekterna av det här. Ja,
Men att ändra på beslutet kan ju vara lite svårt. Möjligen så kan vi tänka oss att det är någon annan som har tänkt någonting i fråga om den här cementfabriken på Gotland. Och ja, det är större än många tror. Det är helt klart. Och det handlar inte om lokalt självstyre till exempel och sådana här grejer. Det kan vi bara glömma. Det här har en geopolitisk signifikans. Alldeles säkert. Det här cementkonglomeratet är en riktig jävla draksådd det också. Som så mycket annat. Och det är samma usual suspects i bakgrunden som alltid. Och ett av de fina exemplen på det är ju den här fina primgubben Al-Amoudi. Och han har byggt en del, om man säger så, i Saudi. Han är lite inblandad i cementsvängen också. Så kan man tänka på. Så kan man leta den. Annars är det Heidelberg Cement i rätt på också. Och ja, det går att följa ledningsgubbarna där ganska enkelt. Så ser man ungefär. Ja, och då man kommer till och med in på broderskapsrörelsen den vägen också. Om man inte hade det klart för sig. Så där. Jaha, banker och flygbolag drabbade till exempel. Men som sagt, det är igår kväll och den 10 november 2019 och tar amerikanska försvars- eller justitiedepartementet kontrollen över Ericsson, och de har haft den sedan dess. Så allt det här som händer finns inom ramen för Ericssons system som kontrolleras av amerikanska justitiedepartementet. Man tog inte den kontrollen utan anledning. Så. Faktiskt. Jaha. Det blir nya arbetslöshetssiffror i USA och de är sämre än förväntat. Men det är ju inte Donald Trumps fel. Och börsen stod upp fortfarande i stödköps för en hel del då, antar jag. För det kommer bli sorg på Nasdaq här vad det lider inom en inte allt för avlägsen framtid. Inte mer än nödvändigt naturligtvis. Det finns ingen anledning att slå hål på det där på det viset. Utan det gäller ju så att säga att mjuklanda det här. Och ja, man får väl höja så att säga dieselpriset lite till helt enkelt och ta bort lite hyllor på Systembolaget. Och WHOs utredningsplaner sågas av Kina och tycker de är arroganta då att utreda det här. Men som sagt, vi är inte säkra på vad man kommer att finna i det här. Och det kan väl vara en bra grej. Det skulle väl inte se bra ut om man utreder det här från WHOs sida och sen hittar en massa skit med Fauci och sen hittar man en massa skit med Investor och så hittar man en massa skit med Tedros och gensaxar och hej, kom och hjälp mig. Och som sagt, det är oerhört svårt att motivera varför man ska ha den typen av forskning där man då har ett virus då som man gör om då så att det är från ett djur, alltså djurvirus då som sen görs om så att det kan överföras till människor. Man förändrar det genetiskt då. Det är ju liksom själva, vad är det bra för egentligen? Och hur kommer man på det? Ja. Gain of function heter det då, men det är lite sådär, man får flera funktioner på det. Mm. Och sen lyckas en sån där rymma då liksom. Jaha. Mm. Och i det sammanhanget kan man säga så här att den uppfyller nog så att säga själva substansen som sådan, eller det här, vad det nu är för någonting, uppfyller nog ganska väl de kriterier som krävs för att klassas som ett biologiskt vapen. Alltså det kommer ju vara otroligt svårt att hitta. Vad gör man det annars för då? Vad är det till för det här då? Vad är det bra för? Vilka goda effekter har man kunnat uppvisa med hjälp av det här? Och så vidare. Så. Jaha. Den 45:e presidenten i USA, Donald J. Trump,
Han ska då prata i Arizona imorgon, alltså BB39-staten då. Och ja, han tycker väl då att turning point action on Saturday afternoon. Ja, som sagt, vi är där vi är nu och det kommer att bli vad det blir. Och som sagt, det är ju ganska klockrent, skulle man väl kunna påstå. Och för att göra lite bättre då för Arsenalsgatan, så tycker en advokat i Norge att Stortinget ska inte påverka fredspriset. Och ja, nu har de ju problem med det här fredspriset och ekonomin på det. Och sen kommer ju det här ovanpå då dessutom. Och ja, för att göra en lång historia kort, så är det som det är med det där priset, och det kommer att bli vad det ska helt enkelt, och det kommer vara ungefär som i olympiska spel. Det ska jag inte svära på i och för sig, men så blir det med de övriga, ja, prediktionerna i alla fall. Det är en helt speciell institution det där, och det kommer inte att duga framgent. Det är möjligt att det går att spara någonting, och det där är en anledning som är oförståelig i så fall. Men vi ska nog se till vad det lider att den här typen av avarter i samhället aldrig återuppstår igen. Inte en chans. För det har haft ett enda syfte hela tiden, och ja, det är det som det är. Ledare då i Omni tycker då, och den här ledaren är skriven av en mycket fantastisk människa, han heter Gustav Reinfeldt då, han är son till stridshingsten, och han tycker att Sverige borde lägga större fokus på Japan. Jorden i övrigt tycker vi ska ge fan i och lägga så mycket fokus på andra länder. Och historiskt sett skulle man kunna säga att omvärlden skulle väl kunna ta och be oss redovisa vilket samband som egentligen har förelegat mellan Sverige och Japan historiskt då, med de här till exempel de här serafimerordnarna som har delats ut och så. Varför har vi gjort det för egentligen? Hur har egentligen de här axelmakterna och deras atombombsforskning förhållit sig till Norsk Hydros tillverkning av tungt vatten till exempel? Hur har det där gått till egentligen? Och sedermera då, hur har det fungerat då med efter fred när Japan och Nordkorea, Sydkorea och så? Hur gick det här till egentligen allting? Det finns ingenting som kärnkraften och... Kanske en bra grej, alltså vi redovisar historien först då innan vi... Så vi vet vad vi har varit i alla fall. Kan ju vara bra nu. Sådär, kan man tycka. Jaha... Tolkar får bo i Kuwait och Qatar i väntan på visum, och det verkar vara sådär 35 000 stycken. Och i USA råder en ovanligt politisk enighet om att landet måste hjälpa tolkarna, skriver TT. Ja, det kan man fan fatta alltså. 35 000 personer tänker gola ner. Lycka till. Lycka till alltså. Ja, det förstår alla att det där kommer bli tjurigt att hantera. EM-guldvinnare fast för doping, stryk från OS i sista stund, naturligtvis oflyt igen då i Expressen. Och det blir bara sånt där skit hela tiden, det är ju inget annat. Ostprodukt återkallas, här är orsaken. Och det är återigen då samma gamla vanliga ämne då som helt plötsligt har dykt upp överallt. Och det är ju lite sådär... Helt plötsligt dyker upp, och det blir bara ännu bättre med det här ostproduktämnet. Jaha, amerikanska sanktioner mot Kuba bara början, säger då Joe Biden. Och ja, ska vi säga. Det är 100 personer har gripits på Kuba. Europastaterna har funnits på Kuba längre, eller minst lika länge som Ericsson. I vart fall har Ericsson torskat för, och dessutom igen då med amerikanska justitiedepartementet, där man har tagit utrustning från och kört och skrivit att det är andra länders utrustning. Och det här har man också fast på. Det är bara att googla Kuba Ericsson eller Ericsson Kuba, så hittar man det här direkt. Och ja, det här har jag hållit på. Och de har telefoner på Kuba. Och som vanligt så är det som det alltid är.
Jaha, och vi tog upp den här historien då från 2020. Det kan vara bra att påminnas om då när man idag ser och hör de här små doserna. Då, de ofarliga små doserna i den här osten och i glassar och allt vad det är. Då, sådär. Sedan mitten av juli, det här är från 2020 alltså. Sådär. Och ja, sedan mitten av juli har allt fler livsmedel återkallas av Livsmedelsverket. Det handlar om bland annat glass från Siaglass, det här i år. Ja, hemglass och ost från Skånemargarin. Anledningen är att de innehåller etylenoxid, alltså då, ett ämne som är tillåtet i EU, fast godsvagnsvis har det funnits ändå här i Sverige. Man nämner inte, det är inte bara i små glasspaket det här finns då. Utan det som händer då 2020, det är så här att ett godståg är lastat med etylenoxid, en giftig brandfarlig gas. Det andra det krockar med ett annat tåg som innehåller väteperoxid, ett ämne som kan gasa på en brand. Ett av tågen, den med etylenoxid, är skadat vid gaven. Det andra tåget ser i nuläget oskadat ut och har ännu har inget läckage upptäckts. Alltså. Och det här är från Göteborg Direkt då. Och det kan man ju säga så här, när vi börjar snacka godsvagnsvis med den här etylenoxiden så verkar det lite förmätet att säga att det finns inget här och det är väldigt små. Det är ju jättekonstigt helt enkelt. Vem fan tänkte till där? Eller? Det var inte så lyckat helt enkelt. Nej, det fanns lite mer och det var förmodligen inte allt vi fick reda på där heller. Jaha, och vad ska jag säga? Det är dags att montera ner det allmänna förtroendet för den institutionaliserade korruptionen, inte bara i USA då naturligtvis. Någon skriver så här då på Zero Hedge då: jag kommer göra det här väldigt enkelt, lita inte på FBI. Han jobbar på FBI den här, alltså. Hjälp inte FBI, samarbeta inte med FBI. Om du måste prata med någon från FBI, gör det bara med advokat närvarande. Men det finns fortfarande några bra människor kvar i FBI som är patrioter, men ledarskapet är korrupt. Om du är inblandad i att organisera för ett fredligt motsatt förtryck, var försiktig med alla medlemmar i din grupp som uppmuntrar dig att göra något olagligt. Det här med att vi måste synas på gatorna, vi måste göra det här, vi måste liksom manifestera. Det där har ju aldrig lett till någonting någon gång någonstans. Whatsoever. Det är, om det här bygger på att samhället bara kan utvecklas om individen utvecklas, då är det och förblir upplysning. Vi ska inte stå skräna på torg och hålla på med sinnesstörande åtgärder helt enkelt. Det är ju som det är alltså. Människor måste sitta och tänka efter. Det är det som kommer före. Det i kombination med rätt informationstillgång. Det är vad som leder det här framåt. Det är inget annat som leder det här framåt. Det resten är bara, om vi redan var eniga om allting, då hade ju allting sett ut som vi ville. Såklart. Det gäller att börja i rätt ände. Återigen alltså. Jaha. Pure evil. Ja. Det kan man ju säga. Nancy Pelosi ekar i historiens vingslag. Hon ekar efter inte vem fan som helst. Utan, ja, Margaret Sanger då, och ja, hon promotar aborter för fattiga kvinnor. Och det var väl en sak på Margaret Sangers och Planned Parenthoods tid, så var då i kombination där med familjen Myrdal och deras sociala ingenjörskonst, det var ju så. Men det är inte hela sanningen idag. Den här sanningen idag, den sitter ihop med den här jävla gensaxen. Så är det. Den sitter ihop med genforskningen alltså. Idag så är Planned Parenthood International, som startades av svenska RFSL då. Det är en jättestor aktör på marknaden för aborterade foster eller fosterdelar. Eller till och med kanske inte döda foster då. Sådär. Det är business igen. Och vi har varit på det här massor med gånger. Men nu när det börjar krypa ihop på det viset. Det här är en jättebusiness alltså. Naturligtvis med svenskt inslag. Och ja, en gammal käpphäst som vi har kört och den kommer tillbaka nu. Jätte
storm kan lamslå OS-festen. 200 mm regn väntas. Jaha. Och de har ingen sån här väderpåverkande teknik längre för att få bättre väder. De har det bara för att få sämre väder. Eller hur fan menar de att vi ska tro det här? Men som sagt, det här handlar om optiken. Det handlar inte egentligen om något annat. Det handlar om att folk ska förstå varför de skickar den här signalen. Den här värdeladdningen på signalen. Vad betyder det här för någonting? Vad ska vi åstadkomma för någon opinionsbildningsmässig effekt? Vad är syftet bakom signalverkan? Ja, det är som det är. Och ja, vad... han såg lottningen och drog han sig ur OS omedelbart. Han var en algerisk judoker där som tyckte att nej, han ville inte tävla mot någon Israel. Och ja, det är väl vad det är nu. Det blir ju inte löjligare, helt enkelt. Och Marocko, Algeriet, namnen, Eriksson, arabiska våren och så vidare. Tomma hyllorna på Systembolaget kommer tillbaka och nu har det jävlar med dragit i sin spets. Rosévinet hotas. Ja, då hjälper inte när man ringer ner och frågar hur är det med katten. Du anar inte hur illa det. Men katten dricker väl inte rosévin? Ja, det här är inte roligt hörru du. Jag tycker du ska vara lite mer allvarlig. Ja, ja, jag försöker vara allvarlig jämt. Och då säger du att du bara vill prata om något roligt. Ja, ni hajar. Sådär. Men nu jävlar är det illa om rosévinet är på uppeldningen. Ja, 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 ja. Ja, ja, det är klart. Det gäller ju att ta det där det biter bäst. Och det får man väl säga att de gör bra. Jaha, det är klimatforskarens reaktion på naturkatastroferna då Rockström. Han säger att enligt Rockström har vetenskapen inte kunnat förutse de extremväder och som nu drabbar flera kontinenter. Och händelserna är så pass extrema att det är svårare att förklara enbart med hjälp av den globala uppvärmningen. Och det kan man väl säga. Den har ju ingenting med det här att göra överhuvudtaget. Vad det nu är för något. Och så vidare. Det är väl bara så. Och vidare så är det här... kommer en liten intressant grej så där med de här det angripna företaget då, kan jag säga. Det är ju lite speciellt får man säga. Mjukvaruleverantören Kaseya som i början av månaden utsattes för ransomware-attack som påverkade flera kunder, bland annat svenska Coop, har nu fått tillgång till en huvudnyckel som kan låsa upp och återställa den data som krypterats. Ja, det rapporterar sajten The Record. Kaseya har bekräftat saker men vill inte säga vem man har fått nyckeln av. Det ska handla om en pålitlig tredje part. Och tester har visat att nyckeln fungerar. Jaha. Kaseya uppger att man jobbar för fullt med att hjälpa kunder att återställa data som krypterats i samband med attacken. Ja, ja. Om det var det där med huvudnyckeln och hyreshuset kanske. Mm. Ja, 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 ja. Sådär. Ja, Jens Stoltenberg håller ett försvarstal för demokratin i, eller på bästa Carl Bildt-maner skriver man då i Omni. Och Omni är ju Schibsted kontrollerat och stacklat så det räcker. Och ja, vad ska man säga? Fine, liksom. Det är väl tydligt. En jävla clown och inget annat. Och med det... så får vi väl säga att vi har lite av stormens öga omkring oss. Det här blev ju en otroligt speciell vecka. Otroligt mycket dramatik. Otroligt mycket uppenbar optik. Alltså det, den optiska förändringen var otroligt stor. Och nästa vecka kommer inte att bli. Och jag ska säga så här, jag tror inte ens att det kan ju vara så att vi är tvungna att köra imorgon då, beroende lite på vad som händer, men ja, nu är det ju så att säga rätt så skarpt läge, skulle man kunna säga, det skarpaste läge vi har upplevt under våra liv när det gäller den geopolitiska utvecklingshastigheten. Det kan vi ju lugnt konstatera. Mer dramatiskt än så här har vi aldrig sett röken av ens alltså. Och ja, som sagt, nu är det övertydligt. Och nu är det inte bra att vara svenskt sinnad och ha svenskt kynne. Nu är inte det någon plus alls. Det är asdåligt.
Och det är därför det är så jävla bra att ni finns. Och det är så jävla bra att vi gör det här tillsammans. Och det är så viktigt. Det är inte bara viktigt för oss själva som individer. Det är till och med viktigt för alla andra människor nu. Vi måste göra vår del av det här. Så ett stort tack för allt ni gör. Tack för att ni hänger med kanalen. Tack för Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er och blir bättre hela tiden. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och med det så får jag väl önska härskapet en trevlig helg, verkligen. Och sen får vi se när vi hörs, dock senast måndag. Trevlig helg.